Hej! Spanien i fokus. Det har varit mycket tal om händelserna i Murcia och det som har föranlett en mängd andra dominoeffekter i Spanien med anledning utav den, som det ser ut, misslyckade misstroendeförklaringen där i Murcia. Och med anledning av detta så tänkte jag idag beskriva Ciudadanos uppgång och förmodliga fall. Det här är en väldigt intressant historia i Spaniens moderna politiska historia. Och det ser nämligen ut som om det liberala partiet, som ett tag spåddes till och med komma till makten, kanske skriver på sin sista vers just nu. Och det har hänt väldigt mycket med Ciudadanos den senaste tiden, men även de senaste åren. Jag tänkte det kunde vara på sin plats med en liten redogörelse för det här partiets historia. Och allting alltså med anledning utav det senaste som har skett, att tre stycken ledamöter i Murcia, hälften utav Ciudadanos ledamöter i regionen, hoppat av för att sitta kvar i den nya regionalregeringen tillsammans med Partido Popular i Murcia. Nu är det faktiskt så här, det här är ingen fejkad bild. Så här kandiderade Albert Rivera, den tidigare och ursprungliga partiledaren för Ciudadanos. Så här kandiderade han första gången när han ställde upp i valet, och då var det i Katalonien. För Ciudadanos, de hette från början Ciutadans på katalanska, det betyder alltså medborgare. Och han ställde upp som i regionalvalet som ett regionalparti och lyckades få några ledamöter, men de fick en mer symbolisk roll i parlamentet. Och profilen som det här partiet höll framför allt, det var att de var emot den här självständighetsanspråken som förekom i Katalonien. Men det här var före den stora självständighetsvågen. Det här var i mitten på 2000-talet. Så Ciutadans, de kom in i regionalparlamentet som ett av de mindre partierna där. Men det skulle komma att ändra sig. Ciudadans valde att ställa upp även i riksvalet, inför riksvalet 2015 som skulle hållas i december. Och då var det mycket tal om de eventuellt skulle bilda en koalition eller ställa upp i valet tillsammans med det dåvarande mittenpartiet OPID. Och det förekom faktiskt samtal och förhandlingar mellan de här två partierna, för att normalt sett så tjänar man i ett val i Spanien om man kandiderar tillsammans. Om man slår ihop rösterna så brukar det leda till att man får fler mandat än om man går var och en för sig. Men i det här fallet så var det faktiskt OPID med Rosa Díaz som sparkade bakut. Det var de som var det etablerade liberala partiet, och de gillade inte riktigt idén med att slå sig ihop med ett parti som var på uppåtgående men ännu inte hade någon representation. Och OPID, de hade funnits nu i några år, men de hade aldrig riktigt lyckats lyfta. De hade också, precis som Ciutadans i Katalonien, så hade de mer en symbolisk närvaro i riksparlamentet. Men det här visade sig vara en grov missbedömning för OPID. Jag kommer till det. Men en intressant kuriosa är att i det här sammanhanget så hade vi då inför valet 2015, så var det två stycken partier i Spanien som hade verkligen spruckit upp som en överraskning i bland annat i det tidigare EU-valet. Det var, förutom Ciudadans eller Ciudadanos, så var det också Podemos med Pablo Iglesias. Och en av de mest kända debattprogrammen, intervjuprogrammen i Spanien, ledd av Jordi Evole på La Sexta, samlade de här två nya uppstickarna, de här två unga partiledarna, i en debatt och diskussion. Och det som var anmärkningsvärt med den, det var hur mycket de delade ideologiskt. Det var till och med, minns jag, i slutet på programmet så ställde Evole frågor som de bägge fick svara på, var de stod i olika frågor. Och det var nästan uteslutande att de hade precis samma hållning, samma idéer. Så de skämtade om att de kanske borde bilda en koalition tillsammans, Ciudadanos och Podemos i det här fallet. Men så blev det då alltså val den 21 december, och då kom de här två partierna in starkt i parlamentet. De som lyckades bäst var Podemos som fick hela 69 mandat, och Ciudadanos fick 40 mandat, eller nästan 14% av rösterna. Och detta främst på bekostnad av Partido Popular som rasade kraftigt, men även Socialistpartiet som tappade ytterligare mandat. Främst så tog Podemos mandat från Socialistpartiet och Ciudadanos tog mandat ifrån Partido Popular. Och då fick vi en helt
ny politisk karta i Spanien för första gången i demokratisk tid. Nu var det slut på det traditionella tvåpartisystemet. Nu hade vi två stycken nya aktörer här. Och så kom det här tumultartade året 2016 när det var som förgjort att lyckas välja fram en ny regeringschef. Det som skedde under våren och som var väldigt uppmärksammat, det var att Albert Rivera, som under valkampanjen hade intygat och försäkrat att Ciudadanos var ett parti som hade kommit för att förnya politiken och att han under inga förhållanden skulle välja fram varken Socialistpartiet eller Partido Popular till makten. Han går och signerar en regeringskoalition, ett regeringsavtal med Pedro Sánchez, socialistledaren som hade lyckats återta, eller inte det här, Pedro Sánchez var vid det här fallet då, han var alltså socialistledare, jag kommer till det, jag föregår mig så ofta. De undertecknar ett avtal om att regera tillsammans, trots att de inte hade tillräckligt mandat själva för att säkra makten. Och det lyckades de inte heller, utan de annonserade den här regeringskoalitionen, men de lyckades inte få med sig tillräckligt många ledamöter för att bli valda för att få en regering. Och då blev det alltså nyval i juni, och inför det nyvalet så samlade Evole på nytt de här två unga partiledarna för en ny debatt. Och då var det som natt och dag, för plötsligt på bara några månader så har de blivit bittra fiender som hund och katt. Bortblåst var den här nya andan och positiva andan att man skulle förnya institutionen och politiken i Spanien. Nu var det hårdnackat motstånd mellan extrem vänsterpolitik och faktiskt extrem högerpolitik eller liberal politik i det här fallet. Så blev det nyval i Spanien, och där så backar Ciudadanos. De har alltså gett sig in på det här äventyret. De hade lovat att inte stödja varken PSOE eller PP, men de skrev ett avtal som kostade dem 8 mandat. De backade. Däremot gick Unidas Podemos fram något, och Socialistpartiet backade lite grann igen. Det var Partido Popular som gynnades något i det här valet. Men fortfarande så hade vi en konstellation som gjorde det svårt att välja fram en regeringschef på nytt. Så månaderna gick igen, och i det här fallet så gick Albert Rivera och undertecknade ett avtal med Partido Popular den här gången. Inte ett koalitionsavtal dock den här gången, utan en förbindelse om att stödja Rajoy för att bli omvald. Och det här var i den vevan som Partido Popular skakades redan utav många korruptionsskandaler förknippade med utredningen Gürtel. Men då har Rivera alltså lovat att inte stödja varken PSOE eller Partido Popular, och nu har han gjort båda sakerna. Mitt i allt det här på riksnivå så sker ju krisen i Katalonien med den olagliga folkomröstningen i oktober 2017 som leder till att regionalstyret upplöses och att det blir kallat till nyval i Katalonien i december det året 2017. Och där kommer det att ske en sensation, för att Ciudadanos, de vinner valet i Katalonien och får hela 37 mandat. Det får de mycket på bekostnad av Partido Popular, som endast får, de fick faktiskt 4 sen, det står 3, de fick 4 platser endast. Och de tar mycket från katalanska socialistpartiet också. Nu vet ni hur det gick, att Ciudadanos, de fick ju inte makten trots att de fick flest röster, utan separatisterna gick ihop och lyckades bilda regering. Och där, anmärkningsvärt nog, den som vann valet, den som ledde Ciudadanos i Katalonien, det var ju Inés Arrimadas. Och istället för att försöka komma till makten eller att sedan leda en stark oppositionsroll som det mest röstade partiet, så skulle hon bara några månader senare hoppa över till riksarenan istället och bli riksledamot för Ciudadanos. Någonting som kom att bli väldigt kritiserat. Mariano Rajoy från Partido Popular hade ju lyckats bli omvald, behålla makten efter det här tumultartade året 2016. Dels tack vare stödet från Ciudadanos, och dels för att det blev en palatskupp i Socialistpartiet som avsatte sin partiledare Pedro Sánchez, eller tvingade honom att gå. Så Rajoy, han kom till makten till slut strax före det var på väg att kallas till ytterligare ett nyval där i slutet av 2016. Men Rajoy kom till makten igen.
Men då skedde någonting väldigt överraskande. I maj 2018 så presenterades en misstroendeförklaring mot Rajoy. Och trots att Ciudadanos försökte rädda honom, de röstade emot den här misstroendeförklaringen, så fick Pedro Sanchez, som då hade lyckats vinna tillbaka posten som socialistledare, han fick tillräckligt många röster för att komma till makten och Rajoy fick tacka för sig. Sen blir det då tumultartat med socialistpartiet som regerar i minoritet och en splittrad höger, där vi har fått se hur Vox plötsligt har kommit in på den politiska arenan. Våren 2019 så sker någonting väldigt uppmärksammat i Madrid vid Plaza de Colón. Då demonstrerar de tre konservativa partierna tillsammans mot den sittande regeringen och så låter de sig fotograferas tillsammans där. Det här har kommit att kallas för Colón-fotografiet. Det togs vid Plaza de Colón, Columbus-fotografiet. Och då var alltså den nya PP-ledaren Casado, ledaren för Vox, Santiago Abascal, och Albert Rivera, ledaren för Ciudadanos. Det här kommer att reta många som har röstat på Ciudadanos som ett liberalt parti, att de ställer sig i samma bild och intill högerradikala Vox som nu har kommit in på den politiska arenan. Men det skulle bara bli början, skulle visa sig. Den minoritetsregeringen, den socialistiska, var tvungen att kalla till nyval strax efter den här manifestationen på grund av att de inte fick igenom budgetpropositionen. Så det blev val igen i Spanien. Det blev nyval i april. Och då inhöstar Ciudadanos sitt bästa resultat hittills och förmodligen någonsin, när de gick upp till 57 mandat från tidigare 32. Och det gjorde de till stor del på bekostnad utav Partido Popular, som gjorde sitt sämsta val någonsin och fick endast 66 mandat. Socialistpartiet gick starkt framåt medan Podemos gick något tillbaka. Och vi fick igen en sån här konstellation som 2016 som var oklar och nästan omöjlig att lösa för att få fram en regering. Det fanns dock ett tydligt alternativ som anmärkningsvärt nog aldrig blev aktuellt. Om vi summerar Socialistpartiet, minns ni för ett par år sedan att Socialistpartiet och Ciudadanos undertecknade ett koalitionsavtal när de inte hade tillräckligt med röster. Nu hade de tillsammans 180 mandat och det krävs 176 för egen majoritet. Så tillsammans hade de här två partierna egen majoritet om de hade skrivit under samma avtal som de hade gjort två år innan. Men vid det här laget så har Ciudadanos, ledda av Albert Rivera, totalt ändrat profil. Från att ha varit det här mittenpartiet som skulle se både till höger eller vänster för att finna olika regeringslösningar, så har de förvandlats till Partido Populars stödparti eller rival, för att till och med försöka gå om Partido Popular och förvandlas till det ledande konservativa partiet i Spanien. Så vi får ingen regering på grund av detta, utan det kommer att bli nyval igen även detta år. Däremot det som skedde bara en månad senare i maj 2019, det var ju att vi hade regionalval och lokalval. Och där var fortfarande då Ciudadanos väldigt starka och gick fram på bred front. Och det kom att leda till att de kom in i ett flertal administrationer och lokala och regionala regeringar. Men återigen så blev det på ett väldigt anmärkningsvärt sätt. För på flera håll, inte minst vad gällde regionen i Madrid och kommunen i Madrid, var att de valde att välja fram Partido Popular till makten. Trots att i båda fallen så var det Socialistpartiet som vann. Men Ciudadanos, de valde att bli, som sagt, Partido Populars naturliga koalitions- och stödpartner. Men i samtliga fall med behovet utav stöd från högerradikala Vox. Också någonting som kommer att ifrågasättas väldigt mycket utav en hel del väljare för Ciudadanos. Så kommer vi då till nyvalet igen i november 2019, ska det stå. Det står fel här. 2019 i november så blir det val igen och då kommer katastrofen. Ciudadanos har alltså varit på en våg. De har noterat sina bästa resultat, men nu kommer fallet med besked. De hade alltså 57 mandat. Ni hittar dem här nu. 10 mandat. De tappar 47 utav sina tidigare 57 mandat. Socialistpartiet, de tappade visserligen 3 mandat
och Unidas Podemos, de står kvar på samma. Men i och med raset som Ciudadanos drabbades utav, så ledde det till att dels Albert Rivera på valnatten annonserade att han lämnar posten och öppnade upp för val för en ny partiledare som skulle komma att bli då Inés Arrimadas, hon som hade lett Ciudadanos i Katalonien. Och bara en dag efter valet så sker den här kramen mellan Pablo Iglesias och Pedro Sánchez. Då kommer de till slut överens om att bilda en koalitionsregering tillsammans. Och så kommer vi till i år. Vi har haft ett år med pandemi och med en vänsterkoalition vid makten i Spanien. Och Ciudadanos har, tack vare att de var starka vid de förra valen, så har de då haft makten eller suttit med i koalitionsregeringar i ett flertal regioner och olika kommuner. Men så blir det då nyval i Katalonien. Och det sker den 14 februari i år. Och då kommer nästa katastrof för Ciudadanos. Minns att de hade tappat 47 av sina 57 mandat i riksparlamentet. Nu tappar de 30 av sina tidigare 36 mandat i Katalonien där de vann valet. 6 mandat fick de endast kvar i Katalonien efter att den ledaren som vunnit det tidigare valet flyttat över till rikspolitiken istället. Partido Popular gjorde på nytt ett katastrofval och Vox fick mer än 3 gånger så många röster som Partido Popular. De fick fler röster än Ciudadanos och Partido Popular tillsammans. Det var långa näsor, även om man inte kunde se dem på valnatten eftersom de bar munsked. Men för Ciudadanos så var detta ett riktigt dråpslag, trots att det faktiskt var väntat. Och när man trodde att de kanske inte kunde ha gått längre, sjunka djupare än vad de har gjort, då skedde alltså detta i Murcia. Att man presenterade ett misstroendevotum mot Partido Popular som ser ut att misslyckas på grund av avhoppet av 3 ledamöter. Och det ledde omedelbart till att Isabel Díaz Ayuso i Madrid-parlamentet, i Madrid-regeringen, kastade ut Ignacio Aguado och Ciudadanos från koalitionsregeringen där. Så att Ciudadanos ser då ut att ha tappat Murcia, de tappar Madrid. Det blir nyval som är kallat nu i Madrid till den 4 maj. Och allt tyder på att det blir ytterligare ett katastrofval för Ciudadanos. Och nu är det ett flertal medlemmar i Ciudadanos som kräver reformer, som till och med börjat hoppa av. Och då har vi alltså det som väntar i Madrid och det som väntar Ciudadanos överhuvudtaget. För att nu har Ciudadanos kallat till krismöte i styrelsen och vi har börjat se avhopp. Och Partido Popular har gjort någonting som har också fått väldigt mycket kritik. De har öppet gått ut och uppmanat och bjudit in ledamöter från Ciudadanos att hoppa över till partiet. Väldigt kontroversiellt, speciellt med tanke på att Partido Popular har undertecknat en överenskommelse mellan partierna om att inte acceptera så kallade transfugas, som jag pratade om häromdagen, men som Partido Popular verkar strunta i om det gynnar dem i det här fallet. Och nu ska det alltså bli val i Madrid i maj, enligt vad som förefaller, trots att det har presenterats misstroendevotum och försök till att stoppa det här nyvalet. Och vad kommer att ske? Det återstår att se. Men det troligaste det är att Partido Popular går och vinner det här valet som Socialistpartiet vann förra gången. Men det kommer inte vara tillräckligt för att regera själva, även om Díaz Ayuso har höga ambitioner och säger att hon hoppas på att få egen majoritet. Om Partido Popular ska ha några möjligheter att behålla makten, då kommer de att behöva stödja sig på Vox. Och i det här fallet så lär det inte bli så att Vox endast röstar fram Partido Popular, utan de kommer vilja sitta med i regeringen. Och det här skulle bli en total nyhet på den spanska arenan, politiska arenan, om Vox får komma till makten tillsammans och tack vare Partido Popular. Det som också då väntas ske, vi pratar om Ciudadanos idag, det är att de kommer att backa kraftigt. Det här beroende på opinionsundersökning, om de går ner från 26 till 12, om de får mindre än hälften av sina ledamöter eller vad som sker, det återstår att ske. Sen finns det en särskilt gastkramande omständighet i Madridregionen. Det är nämligen så att här har man en sån här minimigräns där man måste ha minst 5%
av rösterna för att få representation i regionalparlamentet. Det är alltså så att för att komma in i regionalparlamentet så får man nästan automatiskt 6 eller 7 mandat direkt. Men kommer man under 5%-gränsen, då kommer man inte in. Och Podemos riskerar, de lyckades komma in på en nöd. 5,6% fick de i det senaste valet. De spås att backa och de skulle alltså kunna hamna helt utanför. Och det finns de som till och med påstår att Ciudadanos kanske inte ens kommer upp i de här 5% och helt skulle försvinna från regionalparlamentet. Och då ställs allt det här på huvudet. Då återstår verkligen att se vad som sker i Madridregionen. Och då är vi tillbaka på ruta 1 igen. Som partiet började en gång i tiden kan man ju nästan säga att de slutar utan några kläder på kroppen. Så egentligen, om det här är deras sorti, så skulle man nästan vända på bilden på Albert Rivera. Men jag tror jag skonar er den bilden faktiskt. Ja, det var min analys av Ciudadanos uppgång och förmodliga fall. Återstår att se vad som sker. Tack för att ni har tittat ännu en dag. Hasta la próxima.